Ja, hej. Jag heter Benny. Och jag har just gått ur Västgötarna. Jag tyckte inte de var tillräckligt radikala. Jag hittade Västgöta Rednecks. Och det är perfekt för mig. Så nu är jag med där. Eller som bartendra sa igår. Det ska inte vara med det. Ja. Båta. Hon är full. Ha. Ja, det var det jag skulle säga då. Tack.